vänster 540, vänster 100, vänster 2 plus smal. Till höger 4 över grön 40, höger 4 upp över lyft öppnar 80, höger 6 grön, vänster 4 minus, höger 5 över lyft till höger 5 minus över grön till vänster 4 till höger 4 plus 40, höger 4 vänster 4 minus 80, vänster 4 minus 40, grön omgående höger 2 minus, grön i öppen vänster 1. Öppen vänster 1. 50 höger 2 plus, vänster 4 plus, 50, höger 6 över grön, vänster 4 minus, 80, höger 4 över grön 40, vänster 2 plus, grön, höger 2 plus, höger 2 plus, 40, grön till vänster 6, 120, varning vänster 4 plus, över grön, nyper 3 minus, till höger 4 plus, vänster 5, höger 4 minus över grön, till vänster 4 plus över grön, 30, vänster 3 plus, höger 2 minus över grön, höger 2 minus, grön, vänster 2, minus, höger 2 plus, vänster 5 till höger 4, 40, bort vänster 1 i vägskäl, det är upp för stenarna, 80, vänster 4 plus över grön, ner 120, varning höger 6 över grön, vänster 2 plus, smal, vänster 2 plus smal, till höger 3,